Dessa två förorter som är grannar med varandra har varit hårt drabbade de senaste 5 åren. Innan dess kopplas en av Sveriges längsta och dödligaste gängkrig till förorterna. Ett 40-tal skjutningar och över 20 mord och mordförsök kopplas till en lång linje av krig och interna konflikter inom nätverken. Problematiken med våld och narkotika i Bredäng är allmänt känd. Bland annat med en tidigare konflikt mellan kriminella aktörer i Bredäng och Östberga som har varit en av de våldsammaste i Stockholm med flera mord och mordförsök där bland annat 3 av 4 bröder har blivit mördade. Flera personer med anknytning till Bredäng har misstänkts och dömts för brott inom den konflikten. Historiskt har Bredängsnätverket haft en stark koppling till Bandidos MC då flera tongivande aktörer inom Bredängsnätverket har blivit fullvärdiga medlemmar i MC-gänget. Även kopplingar mellan Bredängsnätverket och andra kriminella grupperingar såsom May-nätverket har polisen sett tydliga kopplingar mot historiskt. Grannförorten Sätra har historiskt klassats som ett eget nätverk med något äldre kriminella kallade Sätra äldre. 11 april 2019 hittades en 18-åring och en 20-åring, Hermon och Hakim, avklädda och ihjälskjutna i ett källarförråd på Torvsätravägen i Sätra i södra Stockholm. Enligt åklagaren hade gärningsmännen den 10 april stämt träff med offren innan klockan 4 på eftermiddagen för att sedan tvinga ner dem i en källarlokal. Väl där tvingade gärningsmännen under hot av offren alla sina kläder och fick dem gå in i en smal källargång utan flyktmöjligheter. De avklädda unga männen ska därefter ha tvingats ned i en sittande position innan de sköts till döds med 9 skott. 2 vapen användes vid dödsskjutningarna, troligtvis en pistol och en revolver, och offren var avklädda när de sköts. Hermon träffades av 4 skott, 3 i huvudet och 1 i bålen, och Hakim träffades av 4 skott, 2 i huvudet, 1 i armen och 1 i bålen. Brutala avrättningar av 2 unga män. Polisens utredning säger att i samband med dubbelmordet där de 2 yngre springpojkarna från Sätra förnedras och mördas i en källare riktas misstankarna mot en ledande individ inom Sätra äldre, Aram. 24-årig Aram blev några dagar senare den 13 april 2019 skjuten till döds i sin lägenhet i Sätra. Vid ett lägenhetshus på Eksätravägen krossade några fönstret till porten och tog sig in i trapphuset vid 4-tiden natten mot lördag. Gärningsmännen har sedan skjutit ihjäl Aram genom lägenhetsdörren med en Kalashnikov. 3 mörkklädda och maskerade män såg springa tillsammans från lägenheten i samband med att tumultet i lägenhetshuset upphörde. Efter morden 2019 sker flera grova våldsdåd och sedan mördas ännu en person med koppling till Sätra äldre. Den 20 juni 2021 så skjuts en, enligt uppgifter, 27-årig man med släktskap till en av de utpekade i Sätra äldre på en uteservering i Sätra centrum. 27-åringen avlider och dödsoffret hade nyligen avtjänat ett fängelsestraff när han sitter på uteserveringen strax innan klockan 7-tiden på söndagskvällen när 2 svartklädda och maskerade unga män plötsligt springer fram till ett av borden på uteserveringen och börjar skjuta 27-åringen i ryggen med varsin pistol. Offret träffades av flera skott och avlider på platsen. Ytterligare en man i 40-årsåldern blir träffad av skotten vid uteserveringen som anses ha varit en förlupen kula då mannen är helt ostraffad och befann sig på fel plats vid fel tillfälle. Åtminstone en av pistolerna som användes vid dödsskjutningen i Sätra används senare i Bredängsnätverkets rappare Jojos musikvideo. Polisen säger att efter 2 individer från Sätra äldre 2020 blir åtalade men delvis friade gällande planer på att skjuta ihjäl 2 ledande aktörer inom Bredängsnätverket, Evi och Manolo, på Evis födelsedagsfest i Sätra den 1 augusti 2020, att efter denna händelse tycks Sätra äldre lämna området
Flera medlemmar från Bredängsnätverket och Bandidos MC befann sig på platsen vid födelsedagsfesten när polisen lyckades avbryta mordförsöken. Enligt polisen skulle ett av motiven till mordförsöken vara att Evi var misstänkt för tortyrmordet i Spanien 2018 där 2 män torterades, knivhöggs och sköts. Ett av offren avled, den andra lyckades mirakulöst överleva, ta sig fri och han misstänktes vilja ta ut hämnd för denna händelse mot Bredängsnätverket och Bandidos MC. Evi satt under en lång tid häktad misstänkt för inblandning i det brutala tortyrdådet i Spanien men släpptes. Efter morden i Sätra 2019 är polisens uppfattning att Bredängsnätverket har styrt narkotikahandeln i Sätra med hjälp av Sätra yngre som springpojkar. Flertalet individer som bedöms ingå i konstellationen Sätra yngre kontrolleras i Bredäng och tvärtom, vilket inte har varit fallet tidigare då Sätra äldre styrde i Sätra. Individer som bedöms ingå i konstellationen Sätra yngre just då, enligt polisen, är bland annat Mustafa Dagem och Elias. Under den här tidpunkten är kopplingen mellan Sätra och Bredäng nu tydlig, men konstellationerna bedöms inte ingå i samma nätverk. Bland annat finns det uppgifter om en pengaskuld som Sätra yngre har till Bredäng, att individer inom Sätra yngre beskrivs som grannarna, ungarna, samt att Bredäng är motvilliga till att hjälpa till i konflikter som Sätra yngre har med individer inom andra kriminella nätverk, bland annat Skärholmen. De tidigare mest tongivande och äldre aktörerna inom Bredängsnätverket har sedan 2021-2022 befunnit sig utomlands, efterlysta på flykt, bland annat Manolo, Evi och Ozan. Och flera har blivit dömda och avtjänar långa fängelsestraff som Viking eller har blivit mördade i deras olika konflikter. Flera från den yngre generationen i Bredäng kom ut vid början av 2023 efter att ha avtjänat fängelsestraff för bland annat grovt vapenbrott, och det är strax efter det som en konflikt uppstår. Rapparen Jojo tillsammans med unga män som kallas Omerta och Slimmaren och några till från Bredäng anses vara de yngre utbrytarna från Bredängsnätverket. De verkar också haft en nära relation av något slag till en man som kallas Slice och som tidigare tillhörde Husby Hyenor från Husby i norra Stockholm innan gängets interna konflikt. Konflikter mellan Bredängsnätverket och Sätra yngre. Under 2021-2022 tas flera vapen, handgranater med mera i beslag i Sätra, och polisens uppfattning är att det troligen är Sätra yngre som har förvarat dessa vapen åt Bredängsnätverket och således misskött sina åtaganden gentemot Bredängsnätverket. En viss utbrytning från de tidigare ledarstrukturerna har setts inom Bredängsnätverket under 2023, där tongivande aktörer som finns kvar i Sverige eller har frisläppts efter att ha avtjänat fängelsestraff har allierat sig med Foxtrot-nätverket. Denna allians med Foxtrot har inte setts inom Sätra yngre. Snarare har det setts en koppling mellan Sätra yngre och Dalen-nätverket. Bland annat har 2 individer från Sätra yngre, Dagem och Mustafa, blivit dömda i tingsrätten för medhjälp till allmänfarlig ödeläggelse som skedde i januari 2023, där övriga misstänkta i ärendet har en tydlig koppling med Dalen-nätverket och deras allierade 23ST, 23 Street från Farsta. Dalen och Foxtrot-nätverket har sedan länge en konflikt med varandra som har varit stort medialt uppmärksammad. Med anledning av dessa allianser bedöms nu båda sidor, Bredäng och Sätra, ha tillgång till ett stort våldskapital. I april 2023 beskjuts en lägenhet där en ledande aktör inom Sätra yngre bor. Tongivande aktörer från de yngre i Bredängsnätverket kan kopplas till skjutningen, och polisen bedömer detta som en eskalering av de redan existerande osämjorna mellan Bredäng och Sätra som nu utvecklas till en fullskalig konflikt. Flera tongivande aktörer på gatunivå har sedan hållit sig borta från centrumanläggningarna i Bredäng samt i Sätra och i vissa fall lämnat landet på grund av hotbilden i konflikten mellan Bredäng och Sätra.
Efter detta mördas en springpojke, narkotikaförsäljare åt Bredingsnätverket i augusti 2023, varefter en annan ung man som enligt polisen är eller åtminstone var springpojke, narkotikaförsäljare inom konstellationen Sätra Yngre, blir mördad bara några dagar senare. Med anledning av de spänningar som finns sedan en tid tillbaka mellan Bredäng och Sätra, vilket har eskalerat sedan våren 2023, anser polisen att denna konflikt är ytterst levande och var som mest intensiv under sommaren 2023 med 2 mord riktade mot personer kopplade till varsin sida av konflikten. Det är ett faktum att även flertalet vapen har beslagtagits under 2023 som kan kopplas till båda sidor i konflikten, gör gällande att det finns en stor tillgång till vapen och att det är troligt att denna tillgång är beroende av allianser med andra nätverk såsom Foxtrot och Dalen-nätverket. Det är då i förlängningen inte omöjligt att dessa nätverk även kan ha varit behjälpliga i utförandet av våldsdåd åt Bredängsnätverket eller Sätra. I förundersökningen för ett mord och mordförsök inom Sätra och Bredäng-konflikten riktad mot de yngre i Bredäng så uppger en person som är nära en av de fällda gärningsmännen. Han har sagt att de skulle få 300 000 kronor av någon som kallas Skar från Dalen-nätverket för att utföra mordet. 26 april 2023 vid klockan 03:10 natten mot onsdag kom det larm om skottlossning i Sätra i södra Stockholm. På Eksätravägen har en lägenhet som ligger på första våningen i ett flerbostadshus centralt i Sätra blivit beskjuten med mer än 5 skott. Skotten har träffat fasaden, fönster och har gått in i lägenheten där en familj låg och sov. Skjutningen är riktad mot en lägenhet i Sätra där en ledande aktör inom Sätra Yngre bor med sin familj enligt polisen. Tongivande aktörer inom Bredängsnätverket kan kopplas till skjutningen och polisen bedömer detta som en kraftig eskalering av de redan existerande osämjorna mellan Bredäng och Sätra som nu utvecklas till en fullskalig konflikt. 4 augusti 2023 på torsdagskvällen vid 11:07 inkom samtal om att det har skett en detonation i ett fordon på Hantverkarvägen 23A i Handen i Haninge i södra Stockholm. Platsen ligger i ett industriområde. När polis och räddningspersonal kommer till platsen så visade det sig att en skjutning har ägt rum. 2 unga män har blivit skjutna sittandes i en bil. En av dem avlider av sina skador. Enligt polisens utredning så befann sig Emry, det 21-åriga dödsoffret, på platsen i tron att han skulle leverera en mindre mängd narkotika till någon. Dödsoffret var vid tidpunkten med sin nära jämnåriga vän och en ung kvinna i en bil. Dödsoffret satt i förarsätet i bilen, hans vän bredvid honom i främre passagerarsätet och kvinnan satt i baksätet bakom honom. Sällskapet kom till platsen cirka 11 på kvällen, stannade och vände bilen med fronten ut mot gatan. 2 personer som kom till platsen och lämnade platsen på en elsparkcykel kom då gående mot bilen bakifrån på bilens vänstra sida. Kvinnan har berättat att hon iakttog 2 killar nära bilen, vilket hon påpekade för Emry som då öppnade fönsterrutan vid förarplatsen. De 2 killarna avlossade därefter med 2 pistoler flertalet skott mot och in i fordonet där målsägandena befann sig. Dödsoffret träffades av 4 kulor. Dödsorsaken uppges enligt utlåtande vara en skottskada med ingångshål på vänstra axelns ovansida. Hans vän i passagerarsätet träffades i låret av en kula och överlever. Kvinnan blir inte träffad av skotten. I utredningen framgår det att båda vapen avlossades från nära håll in i bilen och i riktning mot förarplats, passagerarplats och höger baksätesplats. Efter skjutningen i närheten av brottsplatsen hittades en av pistolerna som användes och som gärningsmännen hade tappat. Det finns DNA-bevisning på den och pistolen användes vid en dödsskjutning i Örebro 2 veckor tidigare. Det andra mordvapnet kan också spåras till en annan skjutning och var samma vapen som användes när en man sköts med flera skott och skadades allvarligt den 4 december 2023 i Hägersten.
I åtalet för mordet i Handen fanns även flera chattar i appen Signal på en Google Pixel-telefon mellan alias Belladonna och 1K. Den 5 augusti 2023, närmare klockan 1 på natten, det vill säga endast 2 timmar efter mordet, skrev Belladonna till 1K: "Hur tappar du den, Yao?" Och 1K svarade: "Bror, jag är helt lugn och har varit det hela vägen. Men brorsan tror jag hade stress för jag stoppade för att hämta den, men han ville inte. Samt, men det gick bra ändå, vi kollar positiva sidan." Belladonna: "Jappades någon? 1K: Bror, vi rökte dem." Belladonna: "Det står att de fortfarande lever." 1K: "Nej, det står minst 2 skadade och ambulansen försökte med en grabb resten. Men jag tror det är säkert för vi 2 såg att en av dem skickades, resten fick smaka på TT:n. Tror inte de kommer vakna." "Haha, hur mycket tömde du med TT:n? Och var träffar man?" 1K: "Minst 4-5 skott. Bror, huvuden allt." Belladonna: "Var det Porsche eller?" 1K: "Nej, det var någon Kia eller någon familjebil." I en chatt mellan Belladonna och Killer innan mordet finns meddelande på eftermiddagen den 4 augusti 2023 om att alla i arren måste släckas. Det vill säga alla som sitter i bilen ska mördas. Bland annat då 2 16-åringar från Hallsberg döms för mordet och mordförsöket. Karim, som då var 16 år, är en av de 2 skyttarna och döms för mordförsök och mord till sluten ungdomsvård i 4 år. Han kopplas till aliaset 1K. Jakob döms för grovt vapenbrott, medhjälp till försök till mord och medhjälp till mord till 3 års sluten ungdomsvård. Han var även 16 år och han kopplas till aliaset Belladonna. Jakob kopplas även till Dalen-nätverkets torped och numera livstidsdömda TT, som fälldes för balkongmordet av en Foxtrot-kopplad man i Ulvsunda den 10 juli 2023. Han är nu även åtalad för att vara skytten vid mordet vid Mellringeskolan i Örebro när en man sköts till döds med 8 skott. Även det mordet kopplas av polisen till Dalen vs Foxtrot-konflikten. Jakob och livstidsdömda skytten TT kan ses posera tillsammans på flera bilder och de verkar väldigt nära varandra under våren och sommaren 2023 när alla dessa mord och mordförsök sker. 7 augusti 2023. På måndagskvällen vid klockan 7:12 larmade ordningsvakter om en skottlossning in i en galleria. Inomhus i Sätra centrum har en skytt öppnat eld och avlossat minst 7-8 skott mot en 21-årig man som befann sig bland flera andra galleriabesökare. Och skott gick även rakt in i en butik medan allmänheten fick fly undan kulregnet. Enligt vissa ögonvittnen har en gärningsman sedan flytt brottsplatsen på elsparkcykel. Det 21-åriga dödsoffret, som tidigare har kopplats till Säter Yngre enligt polisen, träffades av flera skott och avled av sina skador. Enligt uppgifter ska det finnas övervakningsfilmer som visar dödsskjutningen inne i Sätra centrum. 28 januari 2024. Vid klockan 19:48 på söndagskvällen larmades polis till Sätra i södra Stockholm efter att en 30-årig man hittats skjuten med allvarliga skador. Offret ska efter skottlossningen som skedde ute på gatan ha sprungit in i sin bostad, bett sin fru att ringa polisen och därefter har gått ut igen enligt uppgifter. Mannen ska ha blivit skjuten med flera skott i överkroppen och hittades sedan utomhus av polis. Stora mängder narkotika hittades sedan i offret och parets bostad samt narkotikapåsar i offrets bil. Paret blev då misstänkta och gripna för narkotikabrott. 10 februari 2024. 2 män, båda från Sverige, var måltavlor i en drive-by-attack klockan 23:00 i Nueva Andalusia i Marbella i Spanien. Offren gick på en trottoar i ett område populärt bland utlandsboende där de attackerades av en man i rånarluva beväpnad med en pistol. En av de 2 måltavlorna tvingades söka vård på sjukhus med skottskador i armar och ben. Spanska polisen i samarbete med polisen i Sverige har arresterat 3 personer för deras roll i skjutningen samt för olagligt vapeninnehav,
tillhörighet till kriminell organisation och förfalskning av dokument. Vapnet som användes i skottlossningen hittade polisen gömd i buskar nära brottsplatsen. Den 13 mars 2024 arresterades de 3 som är mellan 24 och 31 år gamla efter husrannsakningar på adresser bland annat i Marbella. Poliskällor tror att skjutningen var resultatet av ett krig mellan rivaliserande gäng. 7 mars 2024, vid klockan 11:03 på torsdagskvällen kommer det larm om skottlossning i Bredäng i södra Stockholm. En 26-årig man såg springa genom Bredäng och tätt bakom honom följde en annan person efter. Enligt uppgifterna sprang mannen genom bostadsområdet för att komma ifrån sin förföljare, men utanför en port vid ett flerfamiljshus hann den andra personen ikapp honom. Gärningsmannen avlossade då flera skott som träffade 26-åringen, först när han stod upp, sedan när offret låg ner och minst ett av skotten träffade honom i huvudet, enligt polisen. 26-åringen avlider av sina skador. Vid det här laget är det alltså minst 3 dödsskjutningar som kopplas direkt till konflikten mellan Bredäng och Sätra. Utöver detta så har det skett flera fall av misshandel, sprängningar, skottlossningar och mordförsök kopplade till den här konflikten. Om ni vill att vi ska följa utvecklingen för detta intensivt, skriv det i kommentarerna och gilla den här videon.